Min bakgrund är att jag har jobbat med skog i hela mitt liv. Jag kommer från en skogsägande familj och har jobbat som anställd i skogsnäringen i nästan 20 år då. Och som anställd på Domänverket så jobbar jag en hel del med friluftssatsningar och naturturismprojekt som de höll på med. De hade ett helt bolag som heter Domänturism som jag var involverad i. Men sen så lämnade jag då skogsnäringen som anställd och tog över och jobbade mycket mer med vår egen skogsgård. Vad vi fann ganska tidigt, det var ju att lönsamheten i de areella näringarna viker ju. Man kan säga att de går ner med ungefär 1% om året, oavsett om man jobbar med mjölk, spannmål, köttproduktion eller virkesproduktion. Så det finns ju anledning om man bor ute på landet att fundera på var finns inkomsterna som man kan liksom bo kvar här ute. Många väljer ju att då betrakta skog och jordbruk som någon sorts hobbyverksamhet där man måste skaffa sig ett annat jobb utanför de gröna näringarna. Men vi har valt att försöka utveckla vår gård så att vi kan bo kvar här och leva på det som gården producerar. Och en sån sak är ju då naturturism. Så vi byggde en komplett konferensanläggning för 11 år sedan. Och jag tänkte berätta för er om idag, det är praktiska erfarenheter jag har av kanske 1000 besök ute i skogen eller tusentals gäster som vi har tagit ut i skogen. För vi har som vana att försöka få ut våra konferensgäster i skogen och då i produktionsskogar. När vi har utländska gäster så tar de det för självklart att vi kan tillhandahålla någon sorts naturvägledning eller guidning. För det får man ju i alla andra länder och då borde man kunna få köpa i Sverige också. Och det här med naturvägledning är ju för oss inte så märkvärdigt. Jag menar ju att alla människor håller ju på med vägledning. Som förälder eller som kollega eller ja, som rådgivare till andra. Så att det är inte så märkvärdigt som man kanske kan tro från början. Mitt första råd är att vara väldigt noggrann med samlingen av den lilla gruppen man ska ta ut. Oavsett om det är 5 personer eller 50. Så just samlingsögonblicket är helt avgörande för hur det kommer gå. Det där är momentet när man väntar in att alla ska komma. Någon har varit på toaletten eller någon har glömt sina gummistövlar etc. Det är så oerhört angeläget. För det är där man förstår vilka förväntningar gruppen har på det här besöket. Och det är så att ibland har jag en professor som kan mycket, mycket mer om botanik än vad jag kan. En annan gång har jag en journalist som kan ingenting. Och de kan finnas i samma grupp dessutom. Så just den här samlingen att ta sig tid att växla några ord på det sätt som Anders gjorde inför det här mötet idag är helt avgörande. Tänk sen som mitt andra råd att inte briljera. Det är ni ska vägleda till naturen men ni ska inte kunna allting. Och det kan mycket väl vara som jag sa att det finns folk i gruppen som kan bidra med massa nya saker. Nya vinklar på frågeställningar, kunskaper som man inte själv har. Så jobba med gruppen och var inte där som en estradör som ska briljera. Jag tycker att det är angeläget att man har korta vandringar. Alltså det handlar inte om motionspass det här, utan det handlar om att så fort som möjligt komma in i situationen av naturvägledning. Och vi har valt då hemma här att faktiskt ha ett arboretum som vi börjar med. Inte för att lära ut alla 22 trädslag, men för att just direkt börja med att uppfatta naturen. Och man ska känna sin stig väl. Det är som när man håller föredraget. När man har gjort det 10 gånger så blir man betydligt lugnare. Man är van på frågorna man brukar få och man behärskar sina PowerPoint-bilder bra. Och det är lite grann så vi försöker jobba med naturvägledning när det gäller den här brukade skogen. Så den är bara 500 meter lång vår vandring, men den ger otroligt mycket. Jag ska beskriva kort hur vi gör då. Vi börjar med det här lilla momentet med arboretumet. Där man kan, om gruppen vill, stanna upp och gå igenom de här 22 trädslagen vi har i vårt land. Eller så kan man bara gå igenom och konstatera att vi har många olika trädslag. Att vi faktiskt i skogsnäringen bara använder egentligen de fyra svenska trädslagen som man säger bland virkesköparna. Nämligen gran, tall, björk och bränslesortiment. Men väl ute i skogen så kommer vi först in i en produktionsskog som säkert är använd i 1000 år. Nu händer det mycket med min skärm här, men jag pratar på antar jag. Jag börjar gärna i en skog som är använd för kolning i kanske 1000 år. För vi har nämligen en hyttplats som är från 1100-talet i närheten.
Och då kan man ge det historiska perspektivet. För det som är lite roligt med den skogen är att den är orörd av skogsbruket sedan 50-60 år tillbaka. Och då kan man diskutera hur det kommer sig att det kommer tillbaka ganska mycket höga naturvärden i en sån skog. Trots att den är intensivt brukad i lång tid. Sen tar jag dem upp till en överhållen tallskärm kan man säga. När vi jobbar med att ta upp små luckor i det beståndet. Och visa på nya moderna sätt att tänka kring skogsbruk och vad det för med sig. Man tappar ju ungefär 20% av virkesproduktionen i en sån skog. Men vinner å andra sidan ett högre fastighetsvärde. Och kan man diskutera det lite grann. Jag går vidare sen in i en typisk gallringsskog. Och där kan man prata om modern skogsbruk. Och så tar vi oss hem. Det där kan jag göra med en journalist på 20 minuter. Och jag kan vara ute en hel dag på den där stigen med en annan grupp. Det första jag gör när jag kommer ut i skogen är att jag är helt tyst i 10 sekunder. Man står med sin grupp och så är man bara tyst. Och då händer det någonting. Axlarna sjunker ner, folk börjar prata lite tystare. Man får fullständigt fokus på det man vill prata om. Så tystnaden där i början är ett väldigt bra råd. Jag tycker att man, om man vill lära ut skogsbruk, ja, då är det ju naturligt att folk får prova skogsbruk. Så ett tips är att ta med lite plantor och planteringsrör och låta folk plantera själv. De blir oerhört stolta över det. Man kan till och med namnge träden. Jag gav bort som julklapp 4 träd till mina barnbarn i år. De fick sätta upp en skylt på varje. Nu fick de 120-åriga tallar, så det var lite häftigare. Men de var väldigt stolta över den julklappen. Sen tycker jag också att om man ska jobba vidare med naturvägledning så kan man ju tänka på att man ofta har grannar ute på landsbygden så här. Och vi försöker då ibland göra samma arrangemang med grannar där jag pratar kanske en timme och sen byter vi och någon granne tar över och pratar vidare kring någon annan fråga. Och så kanske de kan ifrågasätta det jag har sagt och man kan diskutera saker som har kommit upp. Mitt åttonde råd är svenska för invandrare. Jag tycker det är oerhört angeläget att alla vi som är med på det här mötet idag och alla andra som är intresserade av de här frågorna känner ett ansvar för att lära ut allemansrätt, hur vi ser på skog och natur för de nysvenskar, 1 miljon faktiskt, som är oftast helt obekant med de här frågorna. Så vi har kontaktat de lokala arrangörerna av SFI här nere på en folkhögskola. Så vi får deras elever en dag och jobbar då med naturvägledning ute i vår produktionsskog. Och jag har till och med haft besökt skogsmaskiner med dem och varit med en röjning och annat. Röjningen fungerade jättebra. Ja, ett råd nummer 9 det är att betalande kunder betalar gärna för saker som vi tycker som självklart. Jag brukar berätta om kunden som ville få hugga ved där. Och tyckte det var en fantastisk aktivitet. Så han tog en bed och höll på en timme. Och det gjorde hans dag. Så mycket av det som vi på landsbygden uppfattar som vardagssysslor. Det uppfattar ju stadsborna som något väldigt, väldigt speciellt. Ja, sen tycker jag om att få servera en kopp kaffe eller någonting ute i naturen som 10:e tips. Att flytta ut den där eftermiddagskaffet på konferensen ute i skogen. Det fungerar ju alltid. Och ännu roligare är om de själva får bre sina mackor eller göra någonting praktiskt, så blir det mycket, mycket roligare. Jag hade avslutningsvis som uppdrag att ta hand om en nyckelkund för Svenska Handelsbanken. Det var nämligen deras nya chef i Skottland. Och egentligen skulle jag prata mest om grön skogsbruksplan, men vi åkte ut ett vindskydd som vi har här i vår sjö och han fick själv hugga ved och grilla lunchhamburgare. Och det var hans livs friluftsdag, sa han. Ett vanligt besök på ett vindskydd. Han skrev ett personligt brev. Alltså han skrev inget mejl, utan han skrev ett riktigt brev med frimärken från Skottland och tackade. Och kallade det hela för soft adventure och tyckte vi skulle utveckla det mycket mer. Hörrni, nu har det gått exakt 10 minuter. Tack så mycket.